push. Emil och Albin möter tvisten. Skapa ett projekt och flytta lite filer. Oj, vad fan ska du verkligen ge in på det här igen? Ja, det kommer inte bli bra, det vet du. Nej. Ska alla tycka? Jag vet det. Lika bra att ge upp ändå. Ja, det kanske är det. Lyssna inte på han. Du vet att det här blir kul. Kom igen, du behöver inte tänka på vad de andra tycker. Ja. Kör på det här nu, det blir bra. Det blir bra. Ja, ja, ja. Men stick här på nu. Kristel, kan du hjälpa mig i den här situationen? Hur har du hanterat dina tankar och känslor som kommit upp i samband med ditt skapande? Jag har haft en period i mitt liv då jag behövde jobba med sådana tankar. Och tipset jag kan ge är att skriva ner på lappar, post-it-lappar. Skriv ner någonting i stil med Kristel, du är smart. Kristel, du är vacker. Kristel, du är så himla kreativ. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och lägg upp dem på spegeln i toaletten. Och varje morgon när du vaknar säger du dem högt åt dig själv. Så att de negativa tankarna kommer ju så småningom att förintas. För att du påminner dig själv om hur tillräcklig du är. Det är ett sätt att kunna vända på steken. Ge mig vad som helst och jag kan bli jävligt duktig på det med tiden.